Hej, mitt namn är Beatrice Sedmark. Jag har spelat paddel i cirka 2,5 år och jag har spelat med bullpaddel i 2 år och ligger nu topp 10 i Sverige. Idag står jag här med 2 stycken rack från vår ProLine. Vi har dels Flow som är lite mer av ett kontrollrack och sen så Vertex som är det racket som jag har valt att spela med. För mig när jag valde rack så blev det väldigt viktigt att det var ett rack som var likt en spelstil som passar mig, och jag har en bakgrund som gammal elittennisspelare och spelat väldigt aggressiv tennis och därmed haft mycket fokus på volley och smash. Jag valde därmed Vertex som är lite mer topptungt än de andra rackerna och mer fart i, och har dessutom en lite mindre sweet spot, vilket gör att man får bra med kraft men lite sämre kontroll. Och jag står här även med vårt Flow-rack som är ett hybridrack, vilket innebär att det både är kontroll och fart i. Det passar den spelaren som känner att de vill ha lite mer kontroll än att bara smasha och köra volley. Så det är 2 väldigt bra rack och jag rekommenderar starkt att ni ska testa dessa. Jag lämnar egentligen över ordet nu till Niklas som får berätta lite mer om specifikationerna bakom racket. Hej, Niklas här på Rackspecialisten. Vi börjar med att tacka Beatrice för hennes prestation av de här 2 rakterna. Vi befinner oss då i paddelhallen där precis tillsammans med bullpaddel och Beatrice har testat de här modellerna. Jag tänkte prata lite mer om hur jag upplevde dem och lite mer om specifikationen och uppbyggnaden av rakterna helt enkelt. Om vi börjar med att kika på Flow då, så är det ett racket som kommer med en hybridform / droppform. Det är ett racket som har en mediumbalans, alltså en balanspunkt som är i mitten av racketet. Vikten är 350 till 365 gram, så en lite lättare vikt helt enkelt jämfört med standard där ute på racketmarknaden. Kikar man lite på uppbyggnaden av racketen så jobbar man med, i slagytan så har man en kombination av både kolfiber och glasfiber. Kolfiber då som är lite styvare material som svarar bättre då du väl trycker på, men blir lite elakare om det väl kommer fel. Den har man lagt i kombination med glasfiber som då är lite mjukare, blir lite skonsammare, mer förlåtande och hjälper till lite mer med farten även om du inte trycker på så himla bra själv helt enkelt. Kollar på kärnan inuti så har man det påkostade Adaptia-kärnan inuti, vilket innebär att man har olika lager av densiteter på foamen inuti. Längst inuti rakten så har man lite mjukare typ av kärna som då hjälper till och ger lite mer komfort och skonsamhet i träffkänslan och också hjälper till lite mer då du väl inte trycker på så mycket själv i form av fart. Längst närmast själva slagytan så har vi då den styvare typen av kärna som då du väl trycker på lite hårdare i slaget så aktiveras den och du får istället bättre respons ut i form av fart ifrån rakten. Så beroende på vart du befinner dig på banan och vilken typ av slag du slår så kommer de här olika lagren då att jobba tillsammans helt enkelt. Kikar vi lite på själva utskiktet på rakten så har man, jag skulle inte säga att det är sandpapper, man har en typ av struktur på den som kommer göra att du får lite mer grepp på bollen jämfört med om den var helt slät. Som då är väldigt härligt i till exempel bandechan eller i sliceade volleys eller då du bara ska trycka på med en kickad smash så kommer du få lite mer rotation på bollen och lite mer effekt helt enkelt. Lite om hur den känns på banan då. Ja, men det här är ett racket som just med den här hybridformen och mediumbalansen så är det ett racket som är väldigt allround helt enkelt. Jag tycker i det defensiva spelet så fick du väldigt fin komfort i själva träffkänslan även om det kom lite fel. Så en ganska förlåtande racket. Jag tycker att du fick en ganska skön kombination av fart och kontroll i det lite lugnare spelet. Skulle du lobba tycker jag inte att man hade några som helst problem med att hitta kontrollen och precisionen helt enkelt. Kollar man i offensiva spelet och du går fram och ska försöka avgöra poängen eller styra spelet så gav den även där då ganska bra fart och kraft. Då du väl trycker på så aktiveras den här lite styvare typen av kärnan inuti vilket hjälper lite extra. Och kommer du lite fel, ja, men då hjälper den här lite mjukare kärnan inuti i kombination med det här lite mer glasfibermaterialet i slagytan och gör det lite mer komfortabelt och inte så pass taskigt mot armen helt enkelt. Så att ett väldigt allround-racket som jag tycker är perfekt för dig som inte riktigt vet att ja, men jag vill ha ett racket som bara ger med fart och kraft och är offensivt eller jag vill ha ett racket som ger väldigt mycket kontroll och blir väldigt förlåtande utan kanske vill utmana sig själv lite mer än jämfört med ett runt mer kontrollracket men som inte tycker att de här diamantformade rakterna som då blir väldigt svårspelade är någonting för dig. Så jag tror att det här blir ett väldigt mer allround-racket då, som har lite av allt helt enkelt. Det är ett racket som jag kan rekommendera till just om det är lite lättare då, herrar eller damer som bara trivs med att ha en lite lättare vikt. Den blir då lite snällare mot armen och blir också lite mer lättmanövrerad helt enkelt på banan. Så lite lättare att snabbt komma rätt i bollen.
Jättetrevligt racket som jag absolut kan rekommendera till en väldigt bred range av spelare då. Kollar vidare på nästa modell så har vi då Vertex 03W. Där är ett racket som kommer med samma här då, med en slagyta som är då en kombination av både kolfiber lite styvare och glasfiber lite mjukare. Man jobbar även här med Adaptia-kärnan inuti de olika lagren. Skillnaden på de här kan man väl säga egentligen det största är formen och balansen. På den här modellen så jobbar man istället med diamantform och man har en topptung balans på den här modellen då. Lite om hur det här betedde sig på banan. Det här är ett racket som då är lite mer för dig som spelare som känner att du verkligen trivs med att styra spelet och vill ha mer hjälp med fart och kraft och utnyttja din offensiv. Jag tycker i det defensiva spelet, just när det inte är så styv heller och ganska mjuk och hjälper till ganska mycket i spelet generellt, så var det ganska svårt att få kontroll på bollen. Den flög ganska mycket, så i det defensiva spelet hade den några nackdelar. Dock, tack vare att den då inte är allt för styv, så även om den är diamantformad så blir den ganska förlåtande. Så att även om det kommer fel kommer du inte känna av den där stumma och styva känslan som sliter lite på armen. Tack så mycket, jag hoppas att ni fick en fin genomgång av de olika modellerna.